Ja, idag har vi invigning då av vår nya ambulansstation i Ålem. Så vi har haft stor invigning här med politiker och representanter från verksamheten och från Peab som har byggt anläggningen. Ålem är väldigt viktigt för oss vad det gäller strategiskt ur ambulansberedskapsmässigt. Då. Vi ligger mellan Mönsterås och Kalmar. Vi klarar våra insatstider bra till Mönsterås. Men vi kan även stötta upp också i Kalmar när det är resursbrist där. Det betyder ju att vi ska försöka uppnå våra mål då med att kunna nå invånarna inom 20 minuter på våra prio 1-larm, 85% av det. Och det har vi jättebra förutsättningar att göra här i och med att bilen är placerad som den är här. Så därför kommer vi klara de målen. En stor eloge till personalen som har väntat tålmodiga. Det är extra härligt idag att vi står här och får köra igång vår nya station. Det är bara att sätta emot och sen dra. Så gör vi så. Ja. Då inviger vi Ålems nya station. Så, nu är den invigd.